Då är vi tillbaka med Heja Framtiden. Vi puttrar vidare från Nordic Sustainability Expo på Stockholmsmässan. Jag sitter här med Elin Enfors Kautsky. Välkommen till podden. Tack. Driver någonting som heter Prosperous Planet. Och jag har inte bra koll på det, så du får pitcha in det till mig. Ja, det ska jag göra. Vi kallar oss själva affärskonsulter för vår tidsålder, antropocen. Och vad vi menar med det är att det behövs ett nytt perspektiv idag för att driva en framgångsrik affär. Och det perspektivet måste vara grundat i en förståelse om hur vår planet håller på att förändra sig. Så ett hållbarhetsarbete i den här kontexten blir liksom inte ett tillägg till ordinarie affär, utan det blir ett annat sätt att göra en affär som faktiskt möjliggör en framtid inom de planetära gränserna. Och det hjälper vi företag dels att få upp ögonen för den här komplexiteten, men sen hjälper vi dem också att driva omställningsprocesserna. Okej. Ska vi definiera vad antropocen är och var vi befinner oss? Ja, det är klokt och inte bara slänga sig med termer som inte folk kanske är bekanta med. Nej, men antropocen betyder människans geologiska tidsålder. Det är där vi befinner oss nu i historien. Pleistocen, det var på istiden. Holocen kom efteråt. Nu är vi i antropocen. Och det som är typiskt för den här perioden i historien, det är att världen förändras exponentiellt i många dimensioner samtidigt. Och vi tänjer på gränserna för vad vår planet tål. Det är liksom, det ändrar parametrarna, det ändrar förutsättningarna för näringslivet. Just det. Och jag tolkar också som att antropocen innebär att det är människan som sitter i förarsätet och påverkar planeten, vilket inte har varit fallet tidigare på samma sätt. Exakt. Det är, om man liksom tittar historiskt sett, så har ju vi människor, vi har alltid kunnat modifiera vårt eget lokala livsmiljö, men vi har aldrig kunnat driva förändring på planetär skala. Och det gör vi nu. Och det är ju liksom men det innebär något helt nytt. Det förändrar relationen till planeten som vi bor på i grunden, och det får massor av implikationer. Kan du ge något exempel på hur ni jobbar då? Om ni har ett storbolag till exempel som kund, var går ni någonstans och petar? Ja, alltså, överallt skulle jag vilja svara, men det börjar inte överallt, utan det börjar ju alltid på toppen. Vi pratar med ledningsgrupper, vd, styrelser ibland, och det brukar börja med en diskussion om vart är ni idag och vad betyder antropocen för er? Vilka av de här stora processerna är ni med och driver, och vilka av de här antropocentrenderna påverkas ni av? Och när vi har haft det samtalet, eller liksom gjort den analysen kanske till och med tillsammans, då börjar ju liksom en längre förändringsresa helt enkelt. Och då jobbar vi ofta med liksom många delar av företag. Det kan vara inköpsavdelningar, det kan vara analysavdelningar, HR-avdelningen, det blir liksom en genomgripande förändring. Men först så handlar det om att förankra liksom ett perspektiv och sätta en strategi. Och det görs ju på en ledningsnivå. Och vad förväntas av bolaget sen då? Jobbar ni tätt ihop för att förändra strukturer liksom inifrån och från toppen? Ja, men alltså, det är inte en quick fix det här som vi pratar om. Det är ju liksom inget, man ställer inte om några bolag över en natt, och det går heller inte att säga hej, vill du ställa om din affär? För det vill ingen göra. Men liksom, det handlar ju om att bygga upp ett förtroende och bli en partner. Och liksom någon som faktiskt är där for the long run och hjälper till med alla de väldigt mundana problem som dyker upp under resans gång. Så att det är liksom vår ambition att vara nära och hjälpa till hela vägen med stort och med smart. För det är verkligen liksom, det är det här djupa och långsiktiga arbetet som krävs. Jag är helt övertygad om det. Det går liksom inte, det är inte ett ramverk, det är inte liksom ingen av de här, det är inte ens att sätta målen, även om det är viktigt också. Men det är att liksom vara där och göra jobbet varje dag och liksom se till att det här tankesättet faktiskt diffunderar ut i organisationen, så att arbetet över tid blir deras eget och att det är de som driver det och liksom att det kommer inifrån. Men att ändra mindset och sätt att arbeta på det viset, det är ju en långsiktig process. Inte bara några jobbiga konsulter som håller på och tjatar på. Du kom ifrån forskarvärlden tidigare, Stockholm Resilience Center. Vad gjorde du där? Jag forskade om transformation. Så det var mitt fokus, men jag har liksom en lång historia med egentligen både fältforskning, jag har jobbat jättemycket i Afrika, väldigt praktiska frågor också. Det var också transformationsfokuserat, hur kan man driva transformation mot liksom
en bättre framtid för de småbönderna som jag jobbade med då. Men sen har ju liksom frågan om transformation växt och jag började fundera över liksom samhällsomställning i termer av det och hur kan man katalysera den omställningen. Och liksom, den slutsatsen som jag landade i är att näringslivet är helt fundamentalt. Det kommer inte gå att ställa om samhället tillräckligt snabbt om inte näringslivet driver på den omställningen. Men sättet som man jobbade, det här var ju ett par år sedan, men sättet som man jobbade med hållbarhet i näringslivet då, det var inte inramat på rätt sätt för att liksom släppa loss den kraften eller vad man ska säga. Det var för mycket av, man såg det som för mycket av ett problem och ett hinder och en begränsning och man såg inte möjligheterna. Nu har det hänt ganska mycket de senaste åren så det finns absolut mycket fler företag som ser möjligheterna med det här. Men när jag är ute och pratar och träffar många företag så en viss tendens finns det fortfarande kvar till att man tänker på hållbarhet som en mindre dålig version av business as usual. Och vårt liksom budskap är att det är inte det. Det är transformation det handlar om. Det hittar liksom nya, de affärer som kommer att vara mest lönsamma i antropocen, det är de som bidrar till att lösa våra stora globala problem. Det verkar som att du inte nödvändigtvis landar i liksom teknikfrågor eller lagstiftning och sådana saker, utan att det mer handlar om mindset från ledningen. Lagar och regleringar kan vara en hjälp. Det kan möjliggöra omställningen, det kan göra omställningen, liksom öppna upp, vad ska man säga, möjlighetsfönstret för nya innovationer. Så det kan absolut, det är ju Fiska. Viktigt. Ja, men och jag, absolut, och det kan absolut stå i vägen för förändring och det gör det väldigt ofta. Det är liksom, vi har lagstiftning just nu som begränsar företag som vill gå fortare framåt. Men så det är klart att jag har en roll, men jag tror inte att det är inte liksom, det går inte tillräckligt fort. Policysektorn är ju trög av naturen, den ska vara trög. Liksom. I demokratier så är den trög, det gäller att få liksom folket med sig innan man kan stifta lagar. Men näringslivet funkar ju inte så. De kan göra enormt snabba förändringar när det linjerar med deras egna intressen. Så att, liksom, min vision är ju en värld där hållbara företag som är hållbara på riktigt, de är mer lönsamma än andra företag. Och då är det ganska mycket som löser sig av sig självt. Innovation, teknisk innovation alltså, har ju såklart en jätteviktig roll att spela i det här. Men jag tror inte att vi framförallt står inför en teknisk utmaning. Jag tror att vi står inför en social utmaning och sen kan liksom lagarna och regleringen spelar en roll för att möjliggöra omställningen. Tekniska lösningarna kan bidra med delmängder i den. Men det är en social process, den här omställningen. Har du några bra exempel på bolag som har gjort en lyckad transformation redan idag? Ja, men det där är en jättesvår fråga att svara på. Det här är en process och när är man klar med en process liksom. Det är lite liksom, hur långt ett snöre. Jag har ett bra exempel på ett företag som vi har jobbat med i flera år nu. De heter Rate & Convenience. Och de, i Sverige så driver de varumärkena Pressbyrån och 7-Eleven. Och de är på den här typen av förändringsresa. Där det är liksom, där man håller på att låta den här typen av perspektiv genomsyra hela verksamheten. I den typen av verksamhet där man säljer mycket socker och fett och tobak och så handlar det om ganska stora omställningar av sättet som man gör saker på. Och de tar tid. Men liksom, det jag ser håller på att hända där nu, det är ju helt fantastiskt. Att börja liksom genomsyra tänket i organisationen. Jag träffade faktiskt vd Anna Wallenberg förra veckan och poddade med henne. Så det kommer också ett avsnitt. Så får hon utveckla. Blir hon glad över ditt resonemang också, tror jag. Ja, men jättekul. Jag jobbar mycket med dem, inklusive Anna. Vad är framtiden vidare för Prosperous Planet då? Nej, men just nu håller vi på att jobba med andra delar av den koncernen. Både deras liksom systerföretag i de andra nordiska och baltiska länderna, men vi jobbar även med deras ägarföretag i två nivåer. Så hela Riten-koncernen faktiskt. Så det är en del av vår framtid, men vi hoppas ju givetvis på möjligheten att jobba med den här typen av frågor. Med företag som har samma typ av, vad ska man säga, förändringsteori som vi har och som ser ljus på möjligheterna. Vi lanserade här idag vi kallar det för ett visual toolkit som heter Planetary Possibilities, där vi har samlat en uppsättning goda exempel på hur företag kan hitta framgång genom att bidra lösningar på de mot de liksom för att möjliggöra en framtid inom de planetära gränserna.
Och jag tror väldigt mycket på det där, att liksom utmana våra mindset, rör, liksom lämna det här perspektivet att det handlar om begränsningar och börja tänka mycket, mycket mer i termer av planetära möjligheter. Ja, verkligen. Jag har ju föreläst för entreprenörsstudenter, gymnasieelever och så här, och jag kan nästan uttrycka avund att de kommer ut i arbetslivet nu, för att det är så här, här ser alla exponentiella teknologier som kommer, här ser de globala problemen. Mm. Hitta skärningspunkten och bygg världens bästa företag. Ja. Och det kommer finnas enorma möjligheter för det, särskilt för de här yngre människorna som kanske har den här drivkraften från början, den här världsbilden från början. Så att jag ser ganska faktiskt just på framtiden ur det perspektivet. Jag brukar fråga, vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Lära sig att gilla komplexitet och tänka systemtänk. Det tror jag är absolut viktigaste, för att man måste gilla att ha den här komplexiteten, och jag tror att det är väldigt viktigt att vi börjar föra in mer av den typen av dimensioner i våra utbildningssystem och så att ungdomarna har med sig det här när de kommer ut på arbetsmarknaden. Vi pratade här också på mässan om behovet av ett annat narrativ än det alarmistiska, för det känner vi alla till redan, och att man behöver egentligen mer lösningar och pepp för att folk ska känna, att våga känna att det finns framtidshopp och tro. Och ser du att det behöver också komma ner i åldrarna? Det var en ledande fråga. Jag håller med om det här. Alltså jag håller med om att liksom, forskningen är supertydlig. Mer dum än glum får inte folk agera. Så det vet vi, och vi har vetat i många år. Det som jag tycker är lite problematiskt, det är att liksom, att vi ska kunna komma med bra lösningar förutsätter att vi faktiskt har förstått problemen på rätt sätt. Och det är inte alltid det vi gör. Så att där, det finns ändå, liksom, problemförståelsen är viktig i det att vi ringar in frågorna på rätt sätt. Sen är det lösningsfokus som gäller. Så att jag har lite dubbla känslor inför den där diskussionen faktiskt. Bra. Förstå problem och hitta lösningar. Det är väl bra. Bra filosofi, jag tycker. Ja, nej men absolut. Men att ringa in dem på rätt sätt. Förstår de ur det här systemperspektivet? Det är inte bara klimatet som förändras. Vi har liksom 8 andra planetära gränser att förhålla oss till också. Jag tror företag behöver mer av det där systemperspektivet för att hitta en hållbar och lönsam affär framåt. Bra, ta kontakt med Elin Enfors-Kautsky på Prosperous Planet för mer information om detta. prosperousplanet.com, där hittar man allt man behöver veta om hur man bedriver transformation mot mer hållbara affärspraktiker i antropocen. Hejaframtiden.se, där hittar du all information om podden, mina projekt med böcker, magasin, föreläsningar och så vidare. Jag heter Christian von Essen. Vi sänder från Nordic Sustainability Expo på Stockholmsmässan. Tack snälla för att du lyssnade.